push. Jack. Okej, okay, nu så syns det inte på kameran precis, men... Ja. Jag har kort på den och skickat till vänner. Tar denna på den, när det är ganska fint. Mm. Nu sa du in i filmen. Det var skitsamma, inte heller så här. Varför ska du trycka? Det är ingen skillnad. Around her. Yuck. Get off, big bug. Doesn't matter. Damn bugs. I hear someone having a party out there. Here comes. Let's devast this guy. Oh, it's a counterweight to the door. Flytta på det. Var ser den? Där. Inför ytterdörren. Jag kan inte se den. Ah, skitsamma. Den är typ här. Och då kollar jag härifrån. Ja, där. Nej, den deletade våra select. Fäster bostadshusen, eller är det? Ja, tydligen. Får man sådana hårda fäster här? Säkert för fäst till någon större fäst någonstans. Jo, men jag tänker att jag bor väl äldre där, så får man säkert in där. Men sen brukar jag ha så här sådär, men någon ibland får man ju ha att... Fast 10 brukar det vara. Mm. Usch.
That's it.